idag tog vi bussen och visste inte riktigt vart vi skulle. Vi är typ så här, surtog bussen. Det är mycket surt. Ja, det är mycket surt nu. Eftersom solen lyser inte och det inte är jättevarmt och sådär. Så packade vi bara ner lite välling och grejer och sådär. Och så tog vi och hoppade på buss nummer 1 in mot centrum. Tänkte... Skete jag hoppa av. Ja. Ja. Ja, precis. Var kvar på bussen en stund till. Och vi hamnade då i Nässebar. Och här har vi gamla Nässebar. Det är sån här gammal ruinstad. Finns med på världsarvslistan. Så här älskar ju Linda när vi ska titta på. Åh, oh, här sitter de och säljer armband och grejer vid vägkanten. Vi får se hur många vi har köpt sen. Om ni minns vloggen från Turkiet så fick Erik och jag åka själv upp på berget till slottet där. För Linda gillar ju ändå inte sånt. Det här är ganska mycket likadant tycker jag. Gamla ruiner. Ja, ja, Linda museum gillar du. Ja, nej men så att nu vart ju Linda lite mer lurad på det här då. Ja, men jag tänker så här, vi går här ett varv och kollar, det behöver inte ta så lång tid. Och sen finns det väl en shopping bredvid här i nya Nässebar. Ja, exakt, ja, precis. Ja, Linda, är du imponerad av Old Nässebar? Mm, så himla vackert. Bra. Jag blir helt tagen. Ja. Jag skulle ha sett det nästan. Ja. Av alla fina intryck. Ja, precis. Vad har du sett för fint då? Jag vet inte. Nej. Jag funderar lite. Det var ett hus där i alla fall, sa du. Som jag sa, ja, jo, det var vad jag tyckte var det finaste jag såg. Så var det där gamla huset här borta. Ja. Ja. Jag är mest med tanta så ser jag på med halsband efter mig. Det är det som är. Ja. Ja, det är, för våran del så känns det bra att de är ute efter dig. Ja, jo, precis. Slipper vi hålla på och tjafsa med dem. Ja. Ja. De är inte jättemånga, men just här var de, alltså, de är inte så jobbiga här i Bulgarien som i Turkiet. När det gäller sådana saker. Men just här var de jävligt på. Hantar de i halsbanden. Ja. Jag kan ju tycka att det är mer barnhalsband än ett vuxenhalsband. Sånt, eller? Ja, jo, det tycker jag med. Ja. Ja, vi har i alla fall gått runt här ett varv nu då. Och känner oss nöjda med det. Då har vi gjort det man ska. Man ska se gamla Nässebar. Klart. Bock på den. Så går vi väl vidare och kollar lite shopping. Och så lär det ju snart vara dags för lunch också. Jag vet inte vad klockan är. 11:45. Så att, ja. Lite lunch om en stund. Och shoppa och kolla runt. Det blir bra det. Nu har vi promenerat från gamla Nässebar. Genom nya Nässebar. Ett varv runt. Vi letar väl inget speciellt egentligen. Det enda jag tänkte på det var om vi råkade hitta något ställe som säljer tyg. Men det har vi inte hittat. Vi hittade garner istället. Så vi köpte några garnnystan. Linda brukar ju virka ibland. Hon håller på med en virkning som hon började med när hon blev gravid med Birk. Den är inte klar än, men ja. Det kommer, det kommer. Ja. Nu känner vi oss nöjda. Sitter på bänken vid busshållplatsen och väntar på bussen. Det är lite oklart när bussen kommer egentligen. Ingen busstidtabell här uppe, eller? Har ni sett någon? Nej. Nej. Det är oroligt på någon där. Ja. Om man kan tyda den. Ja, om man kan tyda den så står det säkert något bra där. Men jag tror att bussarna går typ med en kvarts mellanrum här. Så att det är nog lugnt.
Nu tar vi bussen tillbaka till, var ska vi kliva av nu då? Ska vi till centrum eller ska vi tillbaka till hotellet? Klockan 2. Klockan är 2. 10:02. Mm. Vi funderar på det några minuter. Nu har vi sett Nesse bara i alla fall. Och så är vi nöjda med det. Avslutar vi den här dagen med middag på hotellets restaurang. Vi sitter ute här alldeles bredvid lekplatsen. Väldigt smidigt. Så kan man äta och leka samtidigt. Thank you. Då fick vi menyerna här. Ja. Så vart det ju en hyfsad dag idag tycker jag. Ut och åka buss och kolla på gamla Nessebar och såna grejer. Avslutas med mat. Mycket bra. Ha det så gott.